I told them I'm a slow starter, but when I pick form, then that's it. So, you know, when it rains, it pours. Först där och titta vad gör Albogen nu, han är fel på den och det är 1-1! Och den där från Salomonsson är alldeles tokig. Och här är läget för Ulunga för tredje och Albogen rundar och bollar in. Michael Ulungas an...
säsongen för Michael Olunga, den formstarka anfallaren som bara stjäl bollen av MFFs backlinje och är hur kall som helst när den rullar in 2-0 för Djurgården bakom Johan Vila. Ett felbeslut från Arnason och sen så Olunga snappar upp bollen och springer faktiskt ifrån både Rasmus Bengtsson och Arnason och placerar den iskallt förbi Vila. Det är inte alltid man ser hur snabb Olunga är, men här ser man med boll. Här går det undan. Ja, det är imponerande. Han tar fart och ja, vi ser att varken Christiansen, Arnason eller Rasmus Bengtsson hinner med. Sam. Det blir där och själv. Bollen för Rasmus Bengtsson. Och Egil sticker på första löpningen. Här kommer Olunga. Kan springa sig fri igen. Skjuter! Ja! Till allsvenskans 17:e spelomgång innan han gjorde första allsvenska målet, Michael Olunga. Men han har förtroendet från sina tränare. Nu gör han andra målet för kvällen och det sjunde totalt i allsvenskan. Rasmus Bengtsson som slarvar här och tar för lång tid på sig. Baket av El Kabir, själv bollen och sen en perfekt passning. Kliniskt avslut, 3-1 Djurgården, Michael Olunga. Det är sjunde målet på de sex senaste matcherna. Ja, snacka om att ta lossnad för Olunga. Som kommer till mer avslutningslägen tycker jag tidigare. Olunga. He has a lot of belief now. Every time he goes on the pitch he'll believe he's going to score goals. Siktar på Michael Olunga. Han tar emot strålande. Michael Olunga! Vilket vackert Djurgårdsmål! När han bara rundar Norrköpingsförsvaret och nyper in 2-0 för Djurgården mot IFK Norrköping. Och Stockholmsjublet. Målskytt igen, 8:e i allsvenskan. Ja, kan det vara bakom. Även det här får vi säga, fina passningen mot Manel Kabir, väldigt distinkt. Och ja, titta på första touchen från Olunga, bara lägger den på fel sida med Andreas Johansson. Och gör väl det lättaste han har gjort idag, det vill säga placera bollen i nät från det där avståndet. Ja, det stiger för oss. Oj då. Hino Kadewere, öppet mål. Och Olunga kan skjuta! I mål! 1-0 för Djurgården! I öppet mål! Efter slarv i HIF-försvaret, minst sagt! Det här efter en dryg halvtimmas spel. När det är HIF som vaskat fram de bästa målchanserna, då slår Djurgården till med ett par möjligheter. Och första målet signerat Michael Olunga. På Tino Kadewere här som jobbar fram den här möjligheten. Ja, vad gör Kjellkinski där ute? Det är katastrofalt målvaktsingripande. Finns ingen anledning att vara där. Man har en spelare som är först egentligen. Det känns som att han tvekar i första läget. Går inte dit 100% sen heller. Och sen är det lite halvtaffligt igen där. Dock väldigt bra gjort av Kadewere först och sen Olunga också med högerfoten. Kera, för man tappar sina positioner lite grann. Olunga nickar i mål! Andra målet för kvällen. Vilken replik av Djurgården efter det där fina inlägget. Michael Olunga smäller lite med pannan. Det bara säger pang. Och det är ett mycket fint fotbollsmål. Han är tillbaka i form igen, Michael Olunga. Nu gör han 10:e målet för säsongen och ger Djurgården ledningen åter. Ja, det är faktiskt riktigt fint trixad ut på kanten också. Fysej som bara lyfter in bollen och sen står han stillastående mot egentligen Helsingborgs starkaste huvudspelare Peter Larsson. Han kommer helt rätt till bollen. En stark, riktigt stark. Han är långt i stark också. Två att flytta på det. Ja, men det blir lite, jag ser också hur det som gäller till.
som han gjorde också senast mot Helsingborg på bortaplan. Michael Olunga. Last games from your side, 10 goals, that's amazing. Congratulations on the final two today. Thank you very much. I appreciate it. Thank you very much, Michael Olunga. Thanks.